Alltså, jag kände inte Pontus. Och det gör ju det här priset väldigt, väldigt märkligt och mycket underbart. Jag hade ju naturligtvis följt honom i media och följt det, hans värv. Men sen så när jag fick frågan om skulle jag vilja bli den första pristagaren, då ringde jag till Lisen och så sa jag, kan inte du komma och äta lunch med mig och berätta om Pontus? Pontus som människa på djupet. Och jag måste säga att det blev en fantastisk lunch, därför att Lisen berättade för mig om en person som såg andra människor, som förstod andra människor och som brann och som hela tiden tände och testade gränser. Så att det blev en märklig upplevelse, för jag önskar ju hela tiden att jag naturligtvis hade träffat honom. Men samtidigt så känner jag att jag på den här vägen genom Lisen och genom alla de berättelser som jag har hört, särskilt de senaste 2 dagarna, så var Pontus en fantastisk person som jag tror jag känner lite grann. Och därför är ju det här priset väldigt, väldigt speciellt och glädjande. Så att jag är lycklig, jag är tacksam, jag har varit alldeles upprymd. Ni kan fråga min man, han är här. Jag har hela eftermiddagen försökt se ut som jag kom direkt från jobbet. Jag skulle absolut inte liksom klä upp mig fast jag egentligen ville ha balklänning på mig. Och jag tycker det har varit en fantastisk eftermiddag. Och nu skulle jag vilja dela med mig av min story. För det har jag fått en fråga ifrån Lisen och ifrån styrelsen. Kan inte du berätta din story? Och det kommer ta en liten stund. Därför är den ganska lång vid det här laget. Men jag skulle vilja lämna er med min story om hållbarhet. Och jag kan ju bara hoppas att det här är en story som Pontus någonstans hör. För det tror jag han gör. Ordet arv, det är ju väldigt komplicerat. För det är ett ord som vi inte kan låta bli förhålla oss till. Jorden vi ärvde. Värva, ärva, fördärva. Världsarv och arvsskatt och arvförste. Jag har hittat ett brev som min brasilianska mamma skrev till mig när jag fyllde 7 år. Hon skrev så här. You will have to learn to love Sweden because one day it will be your country. You will one day work in the family business. 7 år fyllde jag. Jag var då ett storstadsbarn i New York. Jag var väldigt lycklig på Park Avenue, på rullskridskor i Central Park. Jag var van vid kappa, vita handskar och sammetsdamasker. Men jag förstod att en dag så väntade större uppgifter som var djupt förknippade med min fars och min farfars och min farfars fars värv. Statistiskt blev jag ju naturligtvis ett invandrarbarn, född utomlands med en utländsk mamma. Som 10-åring så flyttade jag till Norr Mälarstrand 16 i Stockholm. Jag talade ingen svenska. Och från Stockholm så längtade jag hela tiden hem. Jag tog min mammas hand på Döbensgatan och så sa jag till henne, "My heart is bleeding. I'm homesick for New York." Jag var drygt 30 år när jag väldigt oväntat tidigt fick ta över familjeföretaget. För jag hade hela tiden känslomässigt skjutit det här framför mig, den här frågan om arv. Jag hade studerat och bildat familj och praktiserat, och arvet var ju väldigt dolt i framtiden. Men nu hade min far blivit väldigt sjuk och en flodvåg träffade mig när jag fick nyheten. Arvet att förvalta men utveckla,
att vårda men också förändra, att värna men också utmana Axel Jonsson-gruppen, det gamla familjeföretaget. Arvet, det blir mitt. 80-talet var ju en turbulensens årtionde. De affärsmässiga och ekonomiska förtecknen var dystra. Och det var uppslitande familjefejder och personliga tragedier som berörde mig väldigt djupt. Vi arbetade hårt. Vi sökte nya affärsvägar utifrån nya tider och mina övertygelser. Jag tågade i täten mot löntagarfonderna, vars syfte var ju att brutalt utmana ägare och flytta kapitalet till löntagarna. Ni som är yngre, ni har ingen aning om hur det egentligen var då. Ett skott i nacken på familjeföretagare. Men Kjell-Olof Feldt, numera en av mina absolut bästa vänner. Han klottrade förlösande ord i sitt kollegieblock i riksdagen. Jag engagerade mig politiskt. Jag fann min plats i Folkpartiet, Liberalernas styrelse, och där var jag kvar i 12 år. Det politiska trycket, det fick mig att fatta beslut att våra företag skulle lämna Sydafrika under apartheidbojkotten. Och det kan jag säga att det kostade. I nästan varenda sammanhang så var jag den enda kvinnan i ett hav av män. Det finns en gammal bild ifrån IVA där det Wallenbergsalen invigdes. Det var ett hav av män och så var det jag. Kvinnor var de skickligaste professionella yrkesverksamma, främst i yrken inom stat och förvaltning och departement och myndigheter, skola och sjukvård. Där fanns kvinnorna. I näringslivet som ju var uppbyggt kring industrin, där fanns ingenjörerna, och ingenjörerna var män. Så de kvinnliga cheferna, de var ju väldigt sällsynta och företagens ledarskap var enökt. Jag var beredd då att bli en frontfigur i Kvinnor kan, i många initiativ och debatter och i media. Och själva blev vi 40% kvinnor i vår ledningsgrupp. Vi var unga, lite dumma, besjälade och beredda att försätta berg affärsmässigt. Men trots mina engagemang så malde under ytan hela tiden frågan: vad är egentligen meningen? Raison d'être med mitt företagande. Hur förhåller jag mig på djupet till detta mitt arv? Hur får jag ihop min världsbild och min riktning? Jag försökte förstå, för det måste finnas något annat än profit. Ett större perspektiv, något som bar långt. Jag letade efter lusten och glädjen. Och vändpunkten i mitt sökande kom strax innan 1990, då vi med väldigt stor finansiell ansträngning hade gjort min karriärs största förvärv. Det var Saba-företagen. Och det var Hemköp, BOV, Åhléns och Dagab bland annat. Man talar väldigt ofta om tipping point. Och vad är det som gör att någonting ändrar sig? Det här var min tipping point, detta förvärv. För att nu plötsligt så reste vi runt bland butiker och varuhus och storslagna lager. Och jag träffade medarbetare och chefer och kunder och leverantörer. Och de var väldigt många. Alla tycktes vilja veta: vem är du? Vad vill du? Som ägare, som familjeföretagare och som ledare. De ville veta min synliga agenda och så ville de veta min dolda agenda. Och plötsligt så blev min övertygelse helt kristallklar. Min uppgift blev ju uppenbar. Ungefär så här. Om vi i våra verksamheter möter mer än 1 miljon kunder varje dag. Om vi säljer varor och tjänster som kunderna bär hem. Om vi har närmare 20 000 medarbetare och tusentals leverantörer. Då är vi en djupt, djupt integrerad del av samhället. En mäktig drivkraft, en förändrare av rang. Och det blev för mig så självklart belyst att företag är ju samhällets helt dominerande förändringskraft. Glöm politiken och organisationer och föreningar och kyrkor och facket. Företagen kan vara effektivare,
snabbare och rakare och driva förändringen med sin påverkansyta. Och vi har ett ansvar därför. Vi har ett jättestort ansvar, vi som arbetar i företagen. Och vi tog ett ansvar. Miljö, hälsa, kvalitet, etik. Det var våra kodord. Det här är ju länge sedan nu. Inom matbranschen så gjorde vi avtal med djuruppfödare och vi bussade kunder till och med till gårdar med glada grisar. Vi satte upp bilder på uppfödare och odlare i butikerna. Vi tog bort krigsleksakerna från Åhléns hyllor och började utveckla egna varumärken. Och så hade vi slogans som "oss kan du lita på". Det var ju alltid budalmål, ni vet, de här annonserna på tv. Och de började vi fylla med innehåll. Det här var alltså 25 år sedan. Och vi var tidiga och jag blev väldigt ifrågasatt. Jag kallades moraltant på Veckans Affärers ledarsida. Kan jag aldrig glömma. Och frågan blev ju ställd. Ni vet det här, värva, ärva, fördärva. Var jag jäntan, fördärvandets generation? Men mest av allt, och det som var svårast kanske av allt, det var att jag möttes av en sån skepsis från våra egna chefer. Blanka blickar och en väldigt arg argumentation om att ansvarsfrågorna, de tillhörde ju staten. Eller en myndighet eller något pålitligt institut där de kunde utredas och beredas och begravas. De hörde absolut inte hemma i företagens värld. Men som sagt, det var 25 år sedan. Och jag är väldigt envis och övertygad, det var jag ju. Så jag behövde en plan. Och vad gör man när man behöver en plan? Man gör den och så testar man. Så jag hittade externa hot. Ni vet, det är jättebra. Jag tänkte ge rådet till Johan Rockström. Externt hot, det är väldigt bra att ha. För att det största då av allt var ju Tjernobylolyckan som var 1986. Och då blev den här svenska överlägsenheten och tryggheten, den raserades ju då. Det var ett hot som de kommande åren enade svenskarna i något slags uppvaknande. Ett haveri i reaktor 4 i Ukraina, det skrämde. Kunde verkligen barnen leka i sandlådorna? Kunde vi äta det svenska renköttet? Kunde vi fortsätta våra säkra liv bakom stängda gränser? Och världsbilden blev ju alldeles skev för många, många svenskar. Och jag använde hotet för att förklara hur företagen kunde spela en ny roll i en öppnare värld som garanter för det svenska. Sen hittade jag nya förvärvsmöjligheter. I Axel Jonsson-gruppens amerikanska verksamheter så ändrade vi delvis inriktning. För vi hade en mångårig affär där vi sålde propellrar, framför allt till den amerikanska marinen. Så de hamnade i militära fartyg. Och under en enorm vånda, måste jag säga, så sålde vi den verksamheten. Och så investerade vi i rent vatten istället. Vattenreningsutrustning. Krig mot miljö. Idag så är vi en av USA:s ledande inom vattenrening. Och sen letade jag och hittade väldigt många interna möjligheter i Axel Jonsson-bolagen. Alltså de glada grisarna och dalamjölken, de tog ju marknadsandelar. Och leverantörerna som var över 500 vid ett sånt här möte, de antog utmaningen att tävla om miljöpris. Vi utbildade styckmästare, vi sålde svenskt kött. SSU:s ordförande, han uppmanade sina vänner att köpa leksaker på Åhléns. Det gillade vi. Vi skänkte överblivet bröd i butikerna till statsmissionerna. Hälften av våra varuhuschefer var kvinnor. Vi ökade försäljningen, vi tog marknadsandelar, vi minskade kostnader. Och det gillar de där blanka ögonens kader, kan jag säga. För att här och var så kunde jag ju då skönja ett glitter. Det här med en mening som var mer än pekuniär, det kanske trots allt fanns en affärsidé i det. Så blev vi då väldigt tidiga i ett engagemang för det som idag kallas för hållbarhet. Då var det ju fortfarande ett okänt ord.
Senare så har ju stora skeenden som var helt oberäkneliga och oväntade händelser präglat tiderna. Glasnost och internet, Berlinmurens fall, mobiler och bubblor av alla dess slag. Och när jag nu ser tillbaka på min allra första fas av meningsfullt företagande så inser jag hur vi hela tiden famlade. Vi famlade efter form, vi famlade efter struktur och djup i det vi gjorde. Och det är klart att det privata ägandet, att vara familjeföretagare i denna stora företagsgrupp, det gav mig pondus och trovärdighet. The tone from the top. Det är jätteviktigt och flera som har nämnt det idag. Men ännu så saknade vi ju mätbara mål, ordning och reda och en riktig och sann delaktighet från alla medarbetare. Så det var väldigt ansträngande och hoppfullt, men ungefär som ett halvsprunget maratonlopp. Så här kanske Kristina Lund skulle uttrycka det just då. Jag bygger ett hem med väggar av vatten. Jag bygger ett pariserhjul. Jag bygger ett luftslott med nymånens skära. Jag lägger en sjöglimt på allmänningen. Ungefär så var det. Men förra året så hade vi väldigt kul, för då hyrde vi ett pariserhjul från Axels Tivoli i Halmstad. Och det kördes genom hela Sverige till Medborgarplatsen i Stockholm. Och när köerna på lördagen i maj ringlade sig långa så var det för att stockholmare skulle få sätta sig i en korg med en miljö- och hållbarhetsforskare eller en expert. Och så skulle de få åka ett helt varv och så skulle de få ställa vilka frågor de ville om hållbarhet. Och värd för det här, det var den stiftelse för miljö och utveckling som bär mitt namn och som bildades för 20 år sedan. Och vilket engagemang! Forskarna var alldeles omtumlade på många sätt, måste jag säga, när de klev ur korgarna. Och de kunde faktiskt konstatera att de som ställde de absolut bästa frågorna och som var absolut mest insatta, det var 12-åriga killar och pensionärer. Medan 60-talisterna, de mest levde i tidspress och sa, vi hinner inte det här med att konsumera rätt, sa de väldigt ofta. Den här stiftelsen, den bildade vi för att vi ville ha en akademisk partner till Axel Jonsson-gruppens bolag och andra praktiker för att skapa ett större, öppnare sammanhang. Och här stödjer vi forskning och utbildning av unga människor och vi formerar, kan man säga, ett forum för intellektuell höjd och debatt. Hand i hand, bolagen, forskningen. Här åtar vi oss de svåraste diskussionerna om människans natur, om andlig utveckling, livsbetingelser och jordens villkor. Och vi konfronterar tänkarna med praktikerna, företagens människor, jordnära, sparsamma, snåla, konkreta under tidspress. Och kombinationen har verkligen visat sig vara helt oslagbar. Så just nu i Sverige så pågår en ny diskussion som har bäring. Och för vi tar ju alltid en diskussion i taget i Sverige, som ni vet. Och just nu så handlar det väldigt mycket om filantropi. Och det har varit uppe idag. Alltså enskilda, förmögna, människors och företagares vilja att stödja goda ändamål. Och trenden kom ju naturligtvis från USA. Där det här har varit en bärande idé sedan länge. Jag minns ett samtal med Bill Hewlett från HP. Och han sa till mig, in America we don't inherit companies. It's a stupid idea, but we give back. Och det är ju det liksom amerikanska idealet. Och jag har varit väldigt djupt engagerad i några rent filantropiska satsningar. Och jag känner stor beundran och respekt. Jag var första ordförande och grundare till Childhood, som är drottningens initiativ. Jag var ordförande 11 år i Stockholms stadsmission. Där dock Uppdrag granskningsattack och framförallt dramaturgi lämnade mig med en väldigt besk eftersmak och skepsis. Inte minst inför medias uppdrag.
Och jag har funderat en hel del på detta. Inte minst inför min ålders senaste jämna födelsedag. Men jag är fortfarande väldigt helt övertygad om att den väg vi har valt, att låta våra företag stå för de goda förändringarna, att det bär. För att hos oss är det fortsatt företagen som mest kan förändra de samhällen de och vi verkar i. De gör affärerna som gör skillnad. Willys och Kicks och Lens, Lagerhaus, Filippa K, Svensk bevakningstjänst, Mekonomen, Axload, Axflow, Martin och Servera, Axfast, Kinetico, Mountain Lumber. Bara för att välja några. När jag börjar tänka på det och vad de kan, vilken påverkansyta de har och vilken impact de har, det är otroligt. Vi startade som sagt väldigt famlande. Vi övertygades och vi övertygade. Och numera så har vi faktiskt sedan några år tillbaka ett väldigt systematiskt, målinriktat arbete bakom oss. Strategiskt så har vi först definierat en hållbar ägarstyrning som kräver att varje företag och varje dotterföretag ska ha strategier och mätbara hållbarhetsmål. Det ska finnas ansvariga hållbarhetspersoner. Det ska finnas nyckeltal, KPI:er, i all kvartalsrapportering. Och själva strategin har fyra strategiska områden. Och det här är då den enda bilden jag ska lämna er med. Men den är faktiskt himla bra om man jobbar i ett företag. För den här bilden har gjort att våra chefer säger, aha, nu fattar jag vad vi behöver göra. För det finns ju så oerhört svårt för många att börja. Var börjar man? Det tycker jag har varit liksom hela temat på seminariet. Vilken enda ska man börja? Och här ser ni att det finns fyra perspektiv. Och man kan välja något av de här och säga, här börjar vi. Och så börjar man utveckla de här målen, de mätbara målen. Axfood idag har installerat mätdon för detaljerad mätning av elförbrukning i alla sina butiker och enheter. Och alla kan följa det här. Och deras mål i Axfood är att bli klimatneutrala 2020. Och potentialen, den enklast räknade, är 100 miljoner bottom line. Det är rätt bra. Sånt gillar de där blanka ögonen. Dessutom så är Willys butiker märkta med Naturskyddsföreningens bra miljöval. Axfast som har byggt då Martin och Serveras nya lager i Halmstad. De har byggt det så att man har 40% lägre energiförbrukning. Och så har man 5000 träd på tomten. Man försökte sätta upp ett vindkraftverk. Men i Halmstad får man sätta upp jättelika skyltar för Bauhaus eller andra. Men man får inte sätta upp ett vindkraftverk för att det stör. Och det är för stort och det tar plats. Men det är ett exempel på hållbar produktion. Åhléns ökar sin försäljning av hållbara sortiment bra val. Och vissa produktområden som mode och hemtextiler så är det över 20% av försäljningen. Det här gillar ju kunderna. Det går in under sortiment. Och Martin och Servera har tillverkat en vattenreningsapparat som man säljer till alla restauranger. Och då får man ut H2O, vatten, rent vatten ur kranarna. Också sortiment. Och sen har vi då arbetat oerhört mycket med jämställdhet. Och det är fantastiskt roligt att Maria Arnholm delade ut det här priset. Och Maria kanske inte kommer ihåg det. Är Maria kvar? Var är du? Där. Jag satt ju alltid på våra stora kongresser, politiska kongresser bredvid din mamma. Som alltid sa hon kommer bli en riktig ledare inom jämställdhet. Så gammal är jag. Och vårt mål är naturligtvis 40-60 kvinnor och män på alla nivåer. Men det går långsamt på många håll. På Willys har vi gått från 0
i början på 2000-talet till 30%, närmare 30% kvinnliga butikschefer. Men precis som industrin är ju handeln och logistiken väldigt manlig och manligt dominerad bransch. Och sen förra veckan, och det här är mitt löfte, det är jättekul. Då beslutade vi att vi ska driva ett mångfaldsprojekt i alla våra bolag som heter förstås något på AX, Accelerate. Och jag har satt som mål, det är mitt löfte. Jag lovar att våra medarbetare tycker jag är galen. Men 2020 ska 20% av alla personer i ledningsgruppen ha det vi kallar internationell bakgrund. Och det är ett väldigt tufft löfte. Men hela tiden, vad vi än gör, så är vi besjälade av att hållbarhetsarbetet ska gynna både affärerna och samhället. Och jag lovar, det går. De blanka ögonen, de är borta nu. Man sparar pengar, man ökar försäljningen. Man har bättre medarbetare, gladare medarbetare och bättre företag. Det lönar sig. Det är enkelt. Men sen har vi ytterligare en framgångsdimension. Och det är ju att vi är ett familjeföretag. Arvet har verkligen fått sin revansch. Och den är förstärkt. Idag finns mina fyra barn. Alexandra Mörner, som är ordförande i familjens miljöstiftelse bland många andra uppdrag. Caroline, som är kommunikations- och HR-ansvarig och värdegrundspilot i företagsledningen. Axel, som är djupt operativt engagerad i Axfood och just nu i USA. Och Sofie, som är fotograf och humanist. Alla i generation 5, de är mina pådrivare i hållbarhetsideologin. De är jättebesvärliga, kan jag säga. Och som ni ser så är vi ju ganska nära ett matriarkat. För det här är kvinnorna i familjen i generation 5 och generation 6 i Wyoming för bara några veckor sedan. Alla engagerade. Men familjeföretag har ju fördel i ett särdrag, nämligen familjeägarlogiken. Och det kanske ni inte tänker på, men det är faktiskt så att mer än 70% av alla företag i Sverige har en dominerande familj som ägare. Det glömmer man faktiskt. Vi har karaktärsdrag som ägande med ett ansikte, som stabilitet och kontinuitet, långsiktighet. Vi kan fatta otroligt snabba beslut. Och vi har ett behov av omutligt oberoende och frihet. Det goda företaget. Företagsamheten är ju ett sätt att leva. Och allt det här gör oss obändiga, frihetsälskande. Och vi stärks dagligen i att se, förstå och gestalta det mänskligare företaget. Jag ska sluta med att kort berätta att jag till vardags bor på en gård från 1700-talet infogad mellan Arlandas bullermatta och förorten Upplands Väsby med sin halvurbana ödemark. Men i en värld av överdådig grönska och pockande flora och fauna. Här lever jag med 50 hästar. Två gårdar, seminstation, tävlingsverksamhet och många människor. Och även här så sökte vi en ny dimension. Och vi valde en riktning som gick utanför det här med arbete och lust och fägring. För den finns ju. Och det var hållbarheten. Så för 3 år sedan så ledde jag själv handgripligt arbetet för att efter oändliga vädermödor blir världens första miljöcertifierade tävlingsstall och stuteriverksamhet. Och det blev vi. Inga anmärkningar heller. Och det lärde mig otroligt mycket.
för att tala om att göra skillnad. Vi driver på kommunen och vi får pris ibland. Vi driver på leverantörer och ridsportmedia och arrangörer, för att inte tala om konkurrenter. Och våra 20 medarbetare, de är absolut hela tiden förslagsställare. De är väldigt besvärliga, för det är liksom varje dag. Och så har vi, firar vi 2 gånger om året med The Lövsta Environmental Awards. Det är inte riktigt så fint som det här, men det måste vara klimatneutralt. Och det är sånt där som att klättra på taken i Gamla stan och sånt. Och vårt arbete, det kretsar hela tiden kring 5 E:n. Och jag ska lämna er med dem, för jag tycker att de här 5 orden, de har hjälpt mig i vardagen att göra näringslivet lite mänskligare. Så tänk lite på dem. Det är ekologi, det är ekonomi, det är etik, estetik och empati. Med de 5 orden, som ibland är i harmoni, ibland är de i konflikt med varandra. Men jag använder dem faktiskt varje dag i mina beslut och överläggningar, och de vägleder mig. Så att arvets cirkel är sluten och jag har förhållit mig till den. Tack.